Då är det dags att prata lite grann om romarriket, som ju var ett gigantiskt rike som dominerade Europa under några hundra år kring år noll, lite före och lite efter. Och i och med att det var så hiskeligt stort så kunde man ju sprida sin kultur till det här stora området som man kontrollerade. Sen hade ju den romerska kulturen då också lånat en hel del ifrån föregångarna i Grekland. Och till exempel lånade man in Greklands religion och bytte namn helt enkelt på gudarna. Zeus i Grekland blev då Jupiter i Rom. Afrodite blev Venus, Poseidon blev Neptunus och så vidare. Även vetenskap, byggnadskonst, litteratur, teater och annat kopierar man då i hög grad från grekerna. Romarna grundade också en del städer som idag är storstäder, till exempel London och Paris. Dessutom pratade man och spred latin, som skulle komma att bli ett viktigt språk inom till exempel kyrkan och bland vetenskapsmän längre fram. Men allt som är stort är ju från början smått, och det var ju också romarriket. Och vid antikens början, alltså ungefär 800 före Kristus, så var det som skulle komma att bli Rom en handelsplats. En liten handelsplats som i och för sig växte, men det tog lite tid. Och precis som i Grekland så fanns det då i nuvarande Italien flera småriken. Och ett utav de här smårikena var det romerska, så att det fanns konkurrens. Runt 700 före Kristus, och då är vi framme då i när Homeros skriver ner Iliaden och Odysséen i Grekland, då var det ett folk som kallades för etrusker som dominerade på den italienska halvön. Alltså inte romarna utan etruskerna. De låg bäst till i utvecklingen, och romarna lärde sig bland annat hur man gör användbar mark av sumpmark, alltså man dikar ur så att vattnet försvinner. Man lärde sig också bygga hus av sten och att använda ett alfabet. Romarna blev dock successivt starkare, och när vi kommer fram till runt 500 före Kristus, alltså slaget vid Maraton i Grekland, då lyckas romarna bli av med den etruskiska härskaren, och ungefär 100 år senare, alltså vid Peloponnesiska kriget i Grekland, då hade romarna besegrat etruskerna och även en del andra folkslag i närheten. Och då vände man sig söderut där det låg några grekiska kolonier, stadsstater, och inte oväntat uppstår det bråk. Och i det här bråket så visar sig romarna vara starkast, och 264 före Kristus så viker sig det sista grekiska motståndet. I takt med att romarriket växte så tar man ju även över då mycket av handel. Men det i sin tur leder ju också till att man hamnar i nya konflikter. Och den allvarligaste av de här konflikterna får man nog säga var det med Kartago, som var en mäktig handelsstad som grundats av folkslaget fenicierna långt tidigare. Kartago ligger då på andra sidan Medelhavet, i nordafrikanska Medelhavskusten. Och Rom och Kartago drabbar samman i tre stycken krig, och de är då kända som de puniska krigen. Och de utspelar sig då omkring 200 före Kristus. Ska man vara supernoga, och det kan man väl vara ibland, så första kriget är mellan 264 och 241 före Kristus. Det andra är mellan 218 och 201 före Kristus då givetvis, och det tredje är mellan 149 och 146 före Kristus. Men vet man att det var runt 200 före Kristus så tycker jag att man är tillräckligt nära. Främst var det då ett krig om handeln, men eftersom handeln var så pass viktig så kan man ju också se det som att krigen handlade om vilka som skulle ta herraväldet över Medelhavet. Kortversionen av de här tre krigen är att romarna vann till slut och Kartago förstördes. Men det höll på att gå illa för romarna i det andra kriget, för att då hade Kartago en tung spelare som hette Hannibal, och han är kanske mest känd för att han har tagit med sig elefanter när hans armé gick över Alperna för att attackera romarna norrifrån. Det han borde vara känd för är att han sånär lyckades besegra romarna, och sannolikt hade ju historien då blivit dramatiskt annorlunda. Men nu gjorde han inte det, utan romarna kunde som sagt vinna, och de förstörde Kartago fullständigt. Det berättas ibland att romarna skulle varit så grundliga att de till och med strödde salt i jorden så att ingenting skulle kunna odlas där.
Men det är förmodligen inte sant. Ingenstans i de antika källorna nämns någonting om det. Så troligtvis är det ett modernt påhitt. Kanske så sent som på 1800-talet att man hittade på det då. Det finns antika uppgifter om att salt har använts på andra ställen. Och förmodligen har någon helt enkelt fört över det till berättelsen om Kartago. Och sen har den nya och då falska källan fått stor spridning. Salthistorien passar ju också väl ihop med bilden av romarna som hänsynslösa erövrare, och det är ju dessutom en dramatisk historia, så det är lätt att förstå varför den fick fäste, även om den alltså sannolikt inte är sann. Men även utan salt så växte romarnas rike dramatiskt, och när det var som störst då omkring 117 efter Kristus så täckte man in ett område som sträckte sig från England i nordväst och Gibraltar i sydväst bort till Kaspiska havet i öst. Och man kontrollerade hela den nordafrikanska kusten och även Europas sydkust, vilket gjorde att Medelhavet blev så att säga ett romerskt innanhav. Man försökte ta kontroll över dagens Tyskland, men det lyckades man inte med, men man fick ihop ett ganska ordentligt område ändå. Men ett sånt rike, det åstadkommer man ju inte utan våld. Men när romarna väl hade tagit kontrollen över en ny provins, som de här nya områdena kallades, så var man måna om att det skulle vara fred. Eftersom krig och bråk, det är ju dåligt för till exempel jordbruk och handel. Och om det är fred, då kan man odla och handla i lugn och ro. Och ett sätt för romarna att se till att fred rådde och att folken i provinserna gjorde som de skulle, det var att sätta in romare i styrande och viktiga positioner. Och romarnas förmåga att få fram duktiga ledare, både politiskt och militärt, det anser man är en av de allra viktigaste orsakerna till att riket kunde bli så stort. Är man bara duktig militärt, då kan man bråka till sig ganska mycket land, men för att behålla kontrollen på de här områdena så måste man även vara bra i fredstid. Och just den kombinationen lyckades romarna få till bra. Dessutom var man framstående gällande till exempel vägbyggen, vilket gjorde att det gick snabbare att färdas, och det är ju även bra för handel och kommunikation givetvis. Och sen är det klart att man hade en yrkesarmé på upp mot kanske en 500 000 man, det gjorde sitt till också för att riket skulle växa.